När servern fungerar som allra bäst och man kanske inte ens tänker på backupper för det går så bra just nu, då är det precis perfekt läge att göra en riktig backup. Det är svårt att säga hur ofta man behöver göra en riktig backup, men som grundinställning så tänk dig att när du har gjort en förändring på servern som är en riktig förändring, du kanske har installerat en webbserver på den för att dra något exempel. När webbservern är färdigkonfigurerad och saker och ting fungerar precis som det ska, då är ett bra läge att göra en riktig backup, en riktig export av vår server. Det tänkte jag vi skulle göra nu och vi ska göra en export av våran server och placera den här exporten på ett annat ställe. I den bästa av världar så har man en fysiskt skild plats som vi lägger våran backup på. Så det jag gör är att på min server, jag har en maskin som heter Debserver, den vill jag spara undan. Det jag gör är att under settings och förlåt. Där har vi description. Under settings och description så skriver jag export av virtuell maskin och så ett datum 2022 12 12 säger vi att det är idag för de knapparna låg nära på tangentbordet. Och som information så kan jag säga att jag loggar in som root och har superhemligt som lösenord och det finns en användare också, men det är inte så noga. IP-adressen till servern kan vi ju skriva upp också. Så där. Så har vi lite saker sparade här så vet jag lite data om den här, för om jag skulle vilja starta upp den här datorn om 4 år så finns det ju en liten chans att jag har glömt av vad lösenordet var på den här maskinen exempelvis. Jag ser här att jag har en description satt nu också här. Nu vill jag exportera den här maskinen så jag går upp under filemenyn. Väljer export appliance. Snabbkommandot där, kontroll E, men så ofta gör man inte. Export appliance. Vilken av mina virtuella maskiner vill jag exportera? Ja, jag har bara en så det är Debserver. Vilket format vill jag ha på min exportfil? Det finns några att välja på. Standardalternativen funkar alldeles strålande så Open Virtualization Format 1.0 fungerar bra. Det finns andra format också. Var vill jag lägga min backup någonstans och så vidare. Jag väljer att lägga min backup kanske på någon extern hårddisk som jag har någonstans. Låt oss säga att jag har ett nätverk med grejer så kan jag lägga filen någon annanstans. Men i dagsläget så kan vi väl lägga den i dokumentskatalogen även om det vore betydligt bättre att lägga den här på ett USB-minne eller liknande. Så, jag trycker på next-knappen och här kommer lite metadata av den hela maskinen. Jag kan fylla i mer saker, jag kan skriva att det här är en Debian 11-maskin, jag kan skriva in massa andra värden och trycka på exportknappen. Det som nu händer är att hela min virtuella maskin kommer att bli en fil stor och den här filen kommer helt enkelt att innehålla hela min virtuella maskin och när processen är färdig så har jag en fil som är min backupfil. Det är en fil men i själva verket är det en hel server. Vi kan väl titta vidare på procenträknaren så tar jag och pausar så länge. Så där, då var backupen av min dator färdig. Jag kan öppna en utforskare och se vad som finns i backupkatalogen. Jag kan dra in fönstret till rätt skärm som ni ser också. På D-kolon så finns det en mapp som heter dokument. Och i dokument så har jag där Debserver. Hela servern i dagsläget är 692 megabyte stor. Så här har jag en kopia helt enkelt av hela min server. På det sättet så kan jag helt sonika göra en kopia av en server och
krångligare är det faktiskt inte att göra en kopia av en riktig dator. Och skulle det vara så att någonting går fel med min virtuella maskin så kan jag alltid ta tillbaka. För nu har jag exporterat filen så nu ligger den i säkert förvar. Tack, hej!